Hjärtligt välkomna ska ni vara till säsongspremiären av Studio Oddset, där vi den här veckan har fokus på Premier League. Den internationella fotbollssäsongen står ju nu i full blom, och här för att prata om kommande omgång och inte minst London derbyt mellan Arsenal och Tottenham är Nils Erik Johansson och Anders Limpar. Anders, välkommen tillbaka till Studio Oddset. Tackar, du har ju varit tackar. Här förut. Ja, absolut. Hur en gång. Är läget? Det är bra, tycker jag. Måste jag säga. Du har ju spelat i både Arsenal och Everton. Handen på hjärtat, vilket lag ligger närmast? Ja, jag är blå sedan 10 års ålder. Imre Varadi spelade i Everton, en ungrare. Som min pappa sa, kolla på den här killen och Bob Latchford. Så jag har varit en toffi sedan jag var 10 år ungefär. Men du är ju högt uppskattad fortfarande i Arsenal. Ja, det hoppas jag. Det gick ju bra där. Men måste jag välja så är jag Everton-fan. Förutom när du är på plats i London. Ja, jag har ju sagt det några gånger i tv där bland annat också. Och det har varit inte så jäkla populärt bland vänner och sådär. Nej, men de förstår säkert. Ja. Nisse, du och jag brukar ju göra Studio Oddset Allsvenskan varje vecka. Det är ju mycket AIK och mycket allsvenskt fokus. Men hur mycket följer du den engelska ligan som du en gång har spelat i? Jag följer väl hyfsat nära ändå. Jag försöker titta i alla fall på toppmatcherna, så det är alltid kul att kolla på mina lag. Nu är det Leicester bara som är med där uppe. Blackburn har det väldigt, väldigt tufft både sportsligt och ekonomiskt. Så det är inte lika lätt att se dem spela. Anders, ditt gamla Arsenal har gjort en högintressant sommar, inte minst då sett till spelarna som har hämtats in. Lite blandad kompott hittills, någon du tycker har stuckit ut positivt och någon du är lite mer skeptisk till? Jag tycker om David Luiz. Han har ju varit med och sett och gjort allt och är en erfaren spelare, fast jag tycker att han inte är en bra försvarare. Så håller han ihop. Han har hållit ihop Chelsea och brasilianska landslaget. Vi hoppas ju nu att han ska hålla ihop de här back four. Det tycker jag är en bra nyförvärv, och den bästa nyförvärv tycker jag är Fredrik Ljungberg, som är enormt bra taktiker, bra med de unga spelarna. Så att jag hoppas att den här torsken mot Liverpool är bara en utopi, att det inte får hända fler gånger. Så att, På tal om Fredrik Ljungberg, han är ju tillbaka i Arsenals tränarstab. Såg ni när han sjöng under inkilningen där? Han slaktade Thomas Ledins en del av mitt hjärta. Ja, det är... Han är bättre tränare än sångare, det kan vi konstatera. Ja, där han får inga höga poäng där, tror jag, av juryn. Han får ingen guldkort, han går inte vidare. Nej, han går inte vidare. Håller du med Anders dock om att det är ett bra nyförvärv? Ser du en framtida stortränare i Ljungberg? Alltså jag nu känner att jag superväl sådär, så jag skulle säga att som spelare så har jag kanske svårt att se hur att han ska vara duktig sen. Han har varit med om väldigt mycket, sett väldigt mycket, så, och framförallt det här med yngre spelare, om man brinner för det är ju superbra. Ja, jag träffade Fredrik 2 gånger i mitt liv, men en gång var när vi mötte Milan på Emirates för 2,5 år sedan. Vi satt ju med varandra från bussen från hotellet till matchen. Vi pratade med varandra 40 minuter ungefär. Och redan då sa han att jag kommer bli tränare för Arsenal. Han gick alla de här stegen. Han älskar psykologi. Jag tog en utbildning i psykologi. Han hade målet klart för sig, just träna U23 och sen A-laget. Så att redan då så visste han att han hade en dröm att få att träna Arsenal. Så att han bor i London. Så nu är han här. Så att jag tycker att det är fantastiskt att han får chansen. Han kommer gå bra. Dina gamla klubbar i England var ju, som du var inne på, Blackburn och Leicester. Vilket skulle du säga är ditt bästa minne från åren i England? Det var ju en ligacup med Blackburn där vi slog Tottenham. Det var ju häftigt. Les Ferdinand och Teddy Sheringham på topp. Riktiga gamla legender. Blackburn hade ju fantastiska år. I Leicester var det mer att vi kämpade för att inte åka ur. Och det var ju Championship. Så det var lite mer knyta näven i... Och köra 40 plus matcher om året och bara försöka gilla och möta Brighton borta där det var kallt och grått. Vem var den tuffaste motståndaren?
Den tuffaste som jag hade, jag säger Les Ferdinand. Han var ju, han hade mycket skador och sånt där, men när jag mötte han det året där, då var ju frisk och han totalt körde över mig. Han gjorde inga mål, tror jag. Men jag tror inte, på blåmärken. Jag vann inga dueller. Så det var bara att backa undan och se till att han inte gör mål i alla fall, men han fick passa alla andra som gjorde mål. Vad säger du då, Anders? Bästa minne och tuffaste motståndare? Tuffaste motståndare, Tony DiRigo, en vänsterback i Leeds. Han hade mig här, rakt i fickan, varenda match. Han måste ha skrattat varenda gång han mötte mig, för att jag kom aldrig förbi han. Jag var snabb med boll och utan boll, men han var mycket snabbare. Jag kom aldrig förbi killen, så att det är en madrumsmotståndare. Tony DiRigo, jag tror han spelade landslaget på den tiden också. Bästa minnet? Bästa minnet? Ja, jag har många bra minnen, men jag måste ändå ta FA-cupguld 95 med Everton mot United. Vi var 16 spelare och 4-5 stycken runt lagen som trodde att vi skulle vinna i hela världen. De hade sitt dream team där och vi spelade på Wembley. Vi går ut och vinner med 1-0 och det var inte många som trodde på den matchen. En ny säsong av Studio Oddset tarvar givetvis en ny duell. Vi har ju kastat pil och vi har skjutit basketstraffar och vi har spelat hockey och vi har spelat minigolf. Vi har gjort det mesta här, men nu är det dags för quiz. Någon som känner att tuppkammen växer? Nej, det är inte mitt favoritämne. Jag får nog slita hårt. Vi får se. Det är en krigare. Han ger sig inte utan strid. Det är lite regler att ha koll på, både för er och för tittarna. Så jag drar dem här nu så får ni försöka hänga med. Jag läser frågorna och när jag börjar läsa så är det 10 sekunder på klockan. Ni får 10 poäng per rätt svar, men 15 poäng om ni svarar rätt innan jag har ställt klart frågan. Skulle ni då svara fel så blir det 5 minuspoäng. Och så går frågan alltid över till motståndaren vid fel svar eller för lång tvekan. Det är jag som avgör om man tvekar för länge. Det är 5 frågor, men en fråga har en liten dold följdfråga som är värd 5 poäng. Den som trycker på knappen först får svara. Vi kan väl lyssna hur Nisses buzzer låter. Det är lite dörrklocka. Och Limpar har en tuta. En rostig tuta. Är det glasklart? Yes. Ja. Då kommer första frågan här. Vilken svensk har gjort flest matcher i Premier League? Ljungberg. Det är fel. Då går frågan över till Nils-Erik Johansson. Jag säger, ja, men säger Glenn Hysén då. Rätt svar är Sebastian Larsson. Han hann med hela 282 matcher. Men det är Premier League och inte Barclays League. Ja, Premier League. Ljungberg spelade väl också bara Premier League. Premier League är väl 90, sen 92. Ljungberg kom väl 98 någonstans. Ja, 97. Ja. Så att vi har 0-0. Mm. Krysset lever, Limpan. Mm. Inte läge att hänga läppar. Nej. Fråga 2. Sett till publikkapacitet, vilken är Premier Leagues näst största arena? Nisse? Då säger jag Old Trafford. Det är fel. Näst största måste vara Emirates. Nej, förlåt, det är Tottenhams nya, 61,000. I mitt facitkort här står Emirates. Ja, men Tottenham har 61,000. Jag Nej. Noterar också Tottenhams nya arena. Ja, de vill ju slå Tottenham med några platser, eller Arsenal. Det ringer en klocka i mitt huvud också. Jag förhåller mig dock till korten här. Jag kanske får i örat att du har rätt. Eventuellt rakar du in 10 poäng där. Vi får se. Det är lite så här, det är ett väldigt 2019 med VAR och sådär. Så att eventuellt VAR vi in 10 poäng till Limpar. Fråga nummer 3 då. Vem av er två har spelat flest antal matcher i det engelska ligasystemet? Oj vad jämnt. Men jag ger ändå det där till Anders. Jag tror Nisse har fler än mig. Okej. Det är ju fel. Ja. Så att, när en 50-50-fråga går över så blir det ju ganska lätt. Vad svarar Nisse? Ja, jag såg ju nog faktiskt att du hade runt 250 och sånt där. Va? Så jag tror att jag har inte så många. Så det är du. Jag har väl typ 100... Det är rätt. Jag tycker att du ska vara tyst där, för det kommer en följdfråga. Okej. Okay. Här kommer följdfrågan. Mm. Hur många fler... Det är rätt svar på frågan här då, Anders. Vem som har gjort flest matcher i det engelska ligasystemet. Men hur många fler matcher har Anders Limpar spelat i England jämfört med Nisse Johansson? Vad säger du, Nisse? Jag säger 100. 100 stycken fler. Det är fel. Jag vill inte trycka. Jag tror att jag kanske har 45 fler då. Du är närmst.
Jag vet inte om det ger några poäng. Jag tror inte det. Men det är bara 5 fler matcher. Oh, Anders Limpar spelade 166 ligamatcher. Nils-Erik Johansson 161. Oj, det ser jag. Härligt, härligt. Men jag hade ju Championship. Ja, än så länge då, 10-0 till Nisse. Fråga nummer 4. Hur många lag har vunnit Premier League? 6 stycken. Det är helt rätt. Det är alltså United, Arsenal, Chelsea, City, Leicester och Nissens gamla blick. Ja. Men det var ju antalet vi var ute efter. Så att helt rätt 6. Och jag får i mitt öra att Tottenhams arena brädar Emirates. Stämmer. Med så några du kan räkna in 10 poäng till. Då leder din par med 20-10 inför sista frågan. Får du vara på hugget här, Nisse? Fråga nummer 5. Vilket lag håller Sir Elton John på? Ge nog ändå den till Nisse. Watford. Det är helt rätt. Det är 10 poäng. Det blir ett kryss i premiären av Studiosets duell. Tack, vi kan inte gå iväg här. Hur många bultar har Ölandsbron? Inga bultar. Det blir väl någon slags moralisk seger då för Limpan som kunde stila med lite extra info där om Tottenhams. Absolut. Men ett kryss på tavlan, det är det vi tar med oss från säsongens första duell. Hot or not inleds med prat om de glödheta målskyttarna i Premier League, och varmast av dem alla är den finske bastun Teemu Pukki i Norwich. 5 mål har det blivit på 3 matcher. Hattrick mot Newcastle och målskytt både mot Liverpool och mot Chelsea. Anders, vad är det som händer? Ja, det är en notorisk målskytt, så att jag är inte förvånad. Han kommer vara uppe där, men jag tror inte han kommer vinna skytteligan, men han kommer definitivt vara topp 4, det tror jag. Trots sina 5 mål på de inledande 3 omgångarna så är han inte favorit till att vinna skytteligan. Det är väl ändå rimligt att han inte är. Vem ser du som hetast kandidat till skytteligatiteln? Det är väl de man redan nu ser ligga där i toppen som är i lag som gör mycket mål. Sterling, Aguero, absolut. Får se vad som händer med Kane i Tottenham om han får igång sitt målskytte också. Vem tror du gör flest mål i Arsenal då? Det är ju lite hugget som stucket där mellan Aubameyang och Lacazette. Ja, Aubameyang är ju den som gör mer mål generellt över en säsong. Så jag tror Auba före Lacazette. Den stora frågan är ju dock såklart vem som kommer lyfta ligapokalen. Det har ju varit ett 2-hästars race de senaste säsongerna, och den här säsongsinledningen tyder väl inte på att det skulle ändras. Det står väl mellan City och Liverpool igen, va? Ja, jag kan inte se något annat. Och vem ska hota dem? Chelsea är för ostabila, dålig början. Tottenham åkte på en smäll senast, Arsenal så är vankligt. Jag tror att det är någon av de här 2, absolut. Och du tror att det är City som drar längsta strået i år igen? Ja, de har fantastisk bredd. De har ju 2 älver, de har en fantastisk tränare. Och han, jag tror Guardiola, han ser till att alla är på tå hela tiden och varvar bra. Och sen är han är alltid uppfinningsrik. Han kommer på nya saker, känns det som att han hela tiden ändras och folk blir överraskade hela tiden. Han sätter en vänster ute på en högerback och så snurrar runt och håller på. Så han är magisk. Ja, faktiskt. Snart är ju Liverpools titeltorka 30 år lång. Löser de det den här säsongen? Alltså, hur är det möjligt i sånt långt? De har 2 Champions League-titlar, men ingen ligatitel. Men jag tror att de löser det. De har bra målvakter, alla är fräscha. De har ju Van Dijk i spetsen med fyrbackslinje. Ett hyfsat mittfält. Och så har de 3 stycken matchvinnare som är helt galna målgörare i bra form. Jag kan inte se att Liverpool missar det här i år. Jag ser ju på de här 2 lagen som lite olika från varandra, att Manchester City är det perfekta ligalaget. Ju fler matcher man spelar, desto bättre är de jämfört med motståndarna. Och Liverpool är kanske ett lite bättre kupplag. Finns det sådana skillnader i lag, skulle du säga, eller är det bara fotboll man spelar hela tiden? Nej, absolut. Jag tror att väldigt många har spelsätt och spelstil som passar ligaspel eller en typ av utslagningsspel där i Europa. Jag är väl lite där, Liverpool är väldigt beroende av sina 3 där fram. Om någon av dem eller 2 försvinner, vad ligger det bakom då? Som kan då hjälpa laget, för att de lever väldigt mycket på farten och fläkten där uppe. Så där har ju till exempel Man City, där har ju flera spelare, man har ju 4-5 där att tillgå, så de det händer inte så mycket. De här senaste säsongerna så har ju Manchester United haft det väldigt, väldigt jobbigt egentligen hela tiden sen Sir Alex Ferguson lämnade.
Och ni tror inte att det vänder den här säsongen heller för The Red Devils. Varför, Anders? Nej, så jag var väldigt snabb att kritisera Solskjær när han tillträdde som manager, när han inte hade något, liksom, avtal, ett längre avtal. Jag står fast vid det. Jag tror väl att han inte kan föra fram United och vidare. Och det ser man nu. Och det händer alltid något strul eller något skit runt United. Om det är straffsparsläggare eller om det är gamla spelare som kritiserar eller Pogba som ska vara... Det är aldrig lugn och ro i United på något konstigt vis. Men, och nu så har man sålt Lukaku som gör mål här, det första han gör i Inter. Men de har ingen målgörare och då kan man inte komma i topp 5. Det är omöjligt. Jag kan inte se vem som ska göra målen. Trots en väldigt, väldigt stark premiär, 4-0-seger mot Chelsea, så har det varit två raka poängtapp här nu mot Wolves och torsk hemma senast mot Palace. Är det det vi kommer få se av United den här säsongen också? Ja, högt och lågt? Ja, absolut. Vi vet ju inte. Jag tycker att Pogba är missnöjd. Han är väl framförallt missnöjd med att det kommer ingen ersättare till Lukaku. Varför kommer inte det? Och han, jag är ganska säker på att han har blivit lovad att vi ska satsa här. Det händer ingenting. Liksom lägga ut så pass mycket pengar på mittback Maguire. Absolut en duktig spelare. Men inte närheten av vad en Rio Ferdinand och Vidic var. På tal om Rio Ferdinand och Vidic så är det ju många United-supportrar som hoppas på att Harry Maguire och Victor Nilsson Lindelöf ska kunna bli ett sånt där nytt rock solid mittbackspar. Ser ni det hända eller saknas det lite kvalitet? Alltså jag tycker att det är okej. Det är det, men det jag tycker inte så mycket så. Men man hör väldigt bra saker om Victor där, vilket är väldigt kul. Det kanske är för att man inte sett han tillräckligt mycket i Sverige för att veta hur duktig han är. För det är liksom, har han fysiken, han är inte den största mittbacken, han är absolut spelskicklig och snabb. Men man vet ju att det är väldigt mycket fysik i England. Man tittar på de andra duktiga mittbackarna i England så har de aldrig alla varit liksom ståt exempel på fysiska. Liksom, kolla på Van Dijk, liksom, kolla på... Jag kan dra det lite längre. Jag tycker det är världsklass på de två. Både Maguire och Victor Nilsson Lindelöf. Att man missar en nickduell, det kommer man göra många gånger. Det gör alla i Premier League. Det är liksom, ingen är perfekt. Jag tycker att den konstellationen är fantastisk. Men de har ingenting framåt sen. När Pogba börjar flagna och... De har ingen notorisk målgörare. Där ser jag problemet. Ja, vi får väl se vilken säsong Victor Nilsson Lindelöf, Ole Gunnar Solskjær och resten av Manchester United går till mötes. Nu tycker jag vi sätter tänderna i den kommande omgången. I veckans liv så fokuserar vi på Premier Leagues fjärde omgång som drar igång på lördag. Och ni ser längst ner söndag eftermiddag 17.30 svensk tid så är det dags för säsongens första North London Derby mellan Arsenal och Tottenham. Anders, du har ju spelat i Arsenal. Beskriv digniteten av den här matchen. Ja, digniteten på den här matchen var mycket, mycket större på min tid. För det var ju inte så mycket utlänningar då. Det var bara hardcore engelsmän. Och jag spelade med säkert en 7-8 spelare som kommer från egna leden. Och det var två matcher som gällde den säsongen. Det var Tottenham hemma, Tottenham borta. Resten sket man i, om du förstår mig rätt. Men de här två matcherna, då stod man och bankade huvudet i väggen. Tony Adams, Steve Bould och Mickey Thomas, Steve Rucastle som är hardcore Arsenal. De har spelat hela sitt liv. Var du bra i de här matcherna? Eller hade du en liten curse där? Nej, jag var bra. Det var jag. Jag har vunnit ett par gånger mot Tottenham på hemmaplan. Har väl aldrig slagit dem på bortaplan på 4 försök. 3 oavgjorda och en torsk tror jag. Har torskat FA Cup semifinal 91 på Wembley. 3-1 mot Tottenham. Slog dem året efter och gick till final och vann FA-cupen där, 93. Minnet är inte grumligt i alla fall. Nej, för fan. Så att det är en bra match mot Tottenham. Men jag vet inte om det är lika stort som det var back in the days. Lite halvsvajig inledning på båda de här lagen för den här säsongen. Arsenal med 2 knappa segrar och sen en rejäl stjärnsmäll mot Liverpool här senast. Tottenham har redan hunnit med att torska hemma mot Newcastle, helt utspelad mot Manchester City. Vilket lag tycker du ska vara mest oroade över säsongsinledningen? Jag ser Tottenham, tycker väl jag. Det är väl mest frågetecken där. Jag gillar det jag ser i Arsenal, liksom byggarna, att de försöker liksom komma upp. De har liksom sprängt lite nivåer i deras budget också för att hitta bra spelare. Vilket är ett tecken på att de är på gång. Vart hade ni placerat era pengar på den här matchen då?
Jag håller Arsenal i den här matchen för att jag tycker den nya Pepe ser väldigt bra ut. Jag såg matchen mot Newcastle, alltså Tottenham Newcastle, där Harry Kane var han var inte ens på plan, och det är oroväckande om det har hänt någonting, men han såg väldigt blek ut. Största hotet för oss Arsenal, och det är ju Son som jag tycker är en av världens bästa spelare. Men jag tycker att Arsenal kan, eller tror att kan vinna den här matchen. Ska de gälla som favoriter? Det tycker jag. Absolut. Det är precis som Anders säger, Son är riktigt bra i många olika positioner. Han är väldigt rörlig också. Så, men jag håller nog Arsenal högst här. Vi har ju redan oroat oss lite över Manchester United. Torsk senast hemma mot Crystal Palace. Nu åker man till St. Mary's i Southampton för att försöka studsa tillbaka till segerspåret. Lyckas man? Jag skulle sätta en hundring på krysset här. Ganska tråkig 0-0-1-1 kan jag tänka mig. Varför då? United, alltså Southampton är inte svåra, eller förlåt, inte lätt att slå på bortaplan och kommer backa hem. Och jag tror inte de har nycklarna och verkligen snickra upp det där, liksom, eller låsa upp deras försvar. Tråkig 0-0 match, 1-1 kanske. Vad säger du? Lyckas United ta 3 poäng? Ja, men när man ser den här matchen så tänker man ju 2. Spiksäkert. Och det har liksom alltid varit så, men så är det inte längre. Det är andra tider i Manchester, lite yngre engelska spelare som på gång in, som inte håller någon vidare hög internationell nivå. Initialt så kanske Liverpool 2:an är betydligt säkrare då. De åker till Burnley, man har 9 poäng på kontot. Man saknar förvisso sin ordinarie första keeper Alisson, men de där fram börjar komma igång. Det här ska väl inte sluta med något annat än en bortaseger? Nej, men också Burnley, det är en svår bortamatch. Man får inte ta det här för givet. Man måste alltid spela matchen, som jag säger. Det kan hända så mycket saker. Men med deras proffsighet och Jürgen som eldar på dem, kan de vinna den här matchen med 1-0. Det tror jag. Det är bara 30 minuter från Liverpool här, va? 35. Ja, Burnley. Precis. Det är inte långt. Det är derby nästan. Ja, så det är väldigt liten, lite halvrucklig arena. Så där. Den här matchen, om man ska gå tillbaka, så tror jag att man så pass proffs i inledningen, alla är fräscha, så att man vinner. Kanske till och med fler mål. No. Ja, det känns också som en match där de vinner med 2-0-3-1 och sånt där, ganska bekvämt. Jag tror inte när de väl får det, jag tror inte de kommer ta ut sig i onödan heller. Hörrni, innan det är dags för Premier Leagues 4:e omgång så ska det Europa League kvalas under torsdagskvällen. Vi har ju 2 lag inne i elden. Malmö FF åker till Israel och Tel Aviv med en väldigt bekväm 3-0-ledning i bagaget. Finns väl ingenting annat än att Malmö löser ytterligare ett avancemang till ett gruppspel här? Det tycker jag inte. Malmö är fantastiska i Europa. Och det ser verkligen ut som de kommer nå till Europa, gruppspel och nya miljoner. Mm. Och därmed kliva ännu mer ifrån de andra lagen i Allsvenskan. Mm. Betydligt tuffare utgångsläge dock för AIK som möter Celtic på Friends Arena. Man torskade i första mötet i Skottland med 2-0. Går det här att vända på eller är det bara naivt? Det jag såg i Celtic, då gör de det inte. Om de uppträder på det sättet så passivt och så alldeles för avvaktande för att det ska vara liksom en riktig tävlingsmatch om ett Europaspel. Däremot, det är väldigt stor skillnad hemma borta på vissa lag. Och där tror jag Celtic är ett sånt lag som inte uppträder på samma sätt på Celtic Park som de gör när de är ute i Europa. Det är därför de inte har tagit sig till Europa. Framförallt eller senaste åren de åkte ut på Malmö till exempel. Ja, men jag är förluttrad i det här läget och varit med om så mycket matcher att se Tottenham Newcastle. Ingen i hela världen tror att Newcastle ska vinna med 1-0. Se United mot Crystal Palace och så vidare. AIK Kalmar. Alltså den här matchen kan man vinna. Hela världen tror att man inte ska göra det. 2-0 till AIK för länge. Ja, vi får väl se hur det går. Det råder i alla fall inga tvivel om att Nisse och Anders inte har gett upp hoppet om ett AIK-avancemang till Europa League. Hörrni, tack för att ni kom hit idag. Väldigt roligt att se er. Så ses vi nästa vecka igen. Nu är vi igång med Studio Oddset. Välkommen att hoppa på.